Hej, jag heter Elin och jag pluggar här på SLU Umeå. Här i Skogshuset så har vi ett gym som är tillgängligt för alla de som är medlemmar i kåren och för de anställda som jobbar här. Här finns det maskiner, det finns fria vikter och det finns att man kan träna viss kondition också. Så jag tycker att det är ett väldigt heltäckande gym. Jag brukar vara här ett par gånger i veckan.